Ursäkta, men tjena. Har jag fått vara med? I tvn? Har jag fått vara med? Vill du vara med? Ja, absolut. Tjena. Tjena. Tjena, Fetio. André. Tjena, hur är läget? Ja, men det är bra. Det är bra. Hur skön? Härligt, jo. Fan, det är det på tråd. Ja, det är det. Varsågod. Hejsan. Filip Mattsson heter jag. Kommer från Karlskrona. Det ska gå hela vägen in i kaklet. Nu kör vi. Kan du ta mitt kort? Ja, man har fått det. Bara det. Kan du se mig inne på Facebook? Ja, exakt. Vill du, kan du ta mitt kort? Ja, men kan jag ta det? Gör det. Spara det. Jag behåller det. Gör det, spara. Ja. Hej. Tjena på dig, grabben. Tjena. Hallå. Hur är läget? Jo, tack. Det är bara fint. Filip, hur länge har du hållit på med musik? Berätta lite. Kan ja, man hålla lite det var min pappa som lärde mig. Okay. När jag var liten. Vad har du för artistiska förebilder då? Ulf Lundell. Ja. Gyllene Tider, Bruce Springsteen, Rolling Stones. Ja, du kör hela det gänget alltså. Mm. Sen har jag varit ute och spelat på krogar och varit bara i väl 6-7 år nästan. Alltså, men du jobbar mycket som trubadur och så, eller? Ja, visst. Jag har liksom, när jag var att sådär, så har jag alltså byggt upp mig. Okay. Hela, vad kommer du köra för låt? Jag tänkte köra en låt med Grymlings. Med Grymlings? Oh. En 90-talare. Det är en av Nickes absoluta favoriter från ditt. Hon lyssnar på det och Justin Bieber. Jättekonstig bland. Det går. Det funkar. Varannan låt kör hon. Kör igång med. Ja. Du har ett sätt som jag inte har. Du har en blick som dröjer sig kvar. Vad om en sägen och jag är länge. Jag sätter den snabbt i det sista för dig. Kärleken är en annorlunda lek. Ett spel vi kan spela för de som tror på det. Finns det en med lite solidaritet. Men vad söt sen. Wow. Ja, men jag gillar dig jättemycket, ska du veta. Men alltså, jag tycker att du redan har hittat din grej och ska köra din grej. Jag kan inte. Nej. Gör din grej med gitarren och krogshowen. Du ska jättefort sätta igång. Nej där borta, du får ett nej här, du kommer få ett nej där. Men får ett ja för din person, för jag tycker du verkar vara en jäkligt skön kille så. Tack för att du kommer. Och tackar för mig. Ja, tack. Ja eller nej. Jag sätter mitt allt, mitt bästa för dig. Kärleken! Jag gick inte den här gången, så är det. Kanske var fel, kanske låtval. Kanske att jag slog upp för hårt på strängarna. På guran. På min gitarr. Men så är det. Det går inte att kräva ner sig för detta, va fan. Det är bara att ta nya tag. Så är det.